the monkey needs to dance, so do you. 야, 모르네, 이거. Vad är så bra? Stor jäsch. Har du en där stor jäsch? Jävla hippies! Jävla hippies. Where the people are lucky with the fragile bones. Where's the clue? Where the people are happy with the broken hearts. The ones that draw a picture and proclaim that it's art. But you, you're just an animal. Det är varmt. Åh gud. Sluta filma mig. A monkey needs a dance. Det här var det bästa på hela festivalen. Kolla. Vad fan. Har du strik? Har du tanga? Pissfulan. Är det tanga? Batmobil! Hej du, grå tröja! Batmobil! Batmobil! Han har inte en aning om det. För fan, vilken tönt! Här är indianmaja i och för sig. Indianmaja. Har du varit i slagsmål? Din lilla hunk. You, Du är snygg.